Hej och välkommen. Det är blogg nummer 2, etapp 1. 21 mars, inte den där datum som jag skrev där. Det var fel. Nu börjar min marsch mot Uppsala och mot Nordkap. Jag håller loss i Nykläns och i garagen, så nu har jag ingen återvändo. Nu är bara att köra så här. Det är en fin söndag. Jag skulle börja klockan 7 på morgonen, men det blir lite sen på grund av reparation som min vän John som är där. Vi kom överens att jag skulle göra den där, annars skulle inte fungera den där. Så han tar John farväl och några bilder på mig. Och han är min mentor i det hela. Han håller koll på mig hela tiden och vi pratar med varandra i telefon hela tiden för att se hur det går. Och jag är jättetacksam och har berättat för honom om min resa och få liksom sina åsikter om det jag gör och vad kan hända och så vidare. Så att en god vän som jag tar farväl där, men som kommer följa min hjärta hela resan. Här är på vägen från den som jag bodde, så att säga, och det kommer att hända en massa spännande saker på vägen. Här är jag på vägen ut från Märsta, vid Märsta tull som kallas. Där framme håller på att bygga en brandstation, en stor brandstation. Och kanske när jag kommer tillbaka är det redan klar, säkerligen. Och nu på väg mot vägen 255. Och här är på vägen 255 och det är varmt. Och jag tror att jag har mig jacka. Så ni ser här, jag vill mycket observera en sak. Här är ganska mycket packning. Ni ser med kamera där som går över min midja ungefär. Ja, midja med. Så det går ganska hög last där. Här är på 255 på vägen in till bensinmacken i Knivsta, därför jag har glömt några saker som Pia och min dotter Karo är på väg till mig där med de sakerna som jag hade glömt, så att säga. Så det är jätteviktigt att ha på mig. Där som ni ser, det finns en grej som jag inte har på mig, som borde jag ha på mig. Så ni kommer att se så småningom det. Det är jättevarmt. Det är skönt att gå. Svettigt. När jag vänder min kepa bakom, det är för att det är varmt. För att jag kan inte ha framme, för att jag är in på macken där och väntar på att de kommer. Så när de kommer så jag sätter mig på just det som behövdes, så att säga. Jag har en sopsäck med den där västen som jag behövde liksom. Och sen går jag genom Varsunda där. Och jag har en madrass, en stor madrass, så att säga, för att sova, som köpte en pump till den där och sådär. Så att där ser jag har telefonen där också på rätt plats, så man kan hålla koll på alltihopa. Jag har börjat jag leta efter, så att säga, snart en ställe att börja övernatta, så att säga. Det är jätteviktigt att planera jättebra den här med tiderna och sådär. Men när det är så här, då måste man verkligen planera vad och hur ska man övernatta, så att säga. Jag kollade med några sådana där en hästklubb där jag kunde tältida som råd, jag fick inte det. Så jag satt den där tältet på en äng där som kommer nästan snart hade jag stått och fixat ett tält här. Tyvärr jag gör sådana små klipp så därför att det går inte att filma alltihopa. Då det som man tror det är viktigt, så att säga. Jag tar och kan fixa tältet
Det är ganska bra mark där, men lite kallt under fortfarande. Här hände med den där madrassen var 2 gånger under natten och 3 gånger under natten och pumpade den där för att det tog ut luften. Så jag var så förbannad och frös som i helsike med den där madrassen. Så en bit härifrån sen dagar efter kom min son med 2 sådana där andra små madrasser och en sopsäck till och slängde den andra madrassen. Han tog med sig för att slänga den där. Det är viktigt när man sätter upp tältet att man sträcker ordentligt den utsidan och separerar ordentligt från den insidan. För att det inte blir kondens mellan den undersidan av tältet och översidan av tältet. Så att det är jätteviktigt. Det gör att luften kondenseras inte och sen du fryser inte där under. Men kallt, det är kallt. Det är absolut. Det är väldigt kallt. Det är ingenting som kan undvikas så att säga. Man börjar vänja sig så att säga mot den kyla. Så att det är inte så svårt att sätta upp den tält. Det är ganska lätt tält att sätta upp den. Så att det är inga problem så att säga. Så att där ni ser där, sen det finns några snarare där under som man ska sätta fast och sen alltihopa som ska sätta fast utanför tältet ska också sitta fast ordentligt. Men det har fungerat jättebra så att säga under tiden. Sen jag har inte så mycket filmen framme tills jag övernattade i Uppsala i bensinstation OK-macka innan man kommer till Uppsala där. Här ser man då är bakom bensinmacken där. Killarna var jättesnälla, bjöd mig på lite kaffe och sen jag kunde klippa och ladda mina batterier alltihopa där. Det var en jättebra stund med dem. De hjälpte mig hela tiden med allt de kunde så att säga. Och jag är jättetacksam till alla Uppsala boende. Ni vet hur de är där på bensinmacken i rondellen. Så att jag är jättetacksam att fråga dem och fick hjälp att kunna övernatta där. Men nu jag drar mig iväg mot Björkliden genom Uppsala. Jag har inte dubbad däck så att jag bryter inte mot någon regler där i trafiken. Jag är på Kungsgatan där så man måste ha dubbad däck. Eller var odubbad däck menar jag. Så att de är här igen sista gången efter 32 år i Sverige, sista gången genom Långgatan i Uppsala. I det här fallet blir Kungsgatan i Uppsala. Här håller på att passera snart stationen. Jag blir lite förvånad att stationen blir så stor. Känner knappt igen stationen. Fast när jag sista gången var här, de håller på att bygga om stationen till Upa, men det har blivit jättestor. För att vara en liten station, eller lantlig station får det blir en ganska stor station. Så att ja, nu är det här stunden som går precis framför stationen där. Och kan man kommentera bara att jag har ganska ont i ryggen i det här stunden, men jag drar mig fram så man ska alltid liksom kämpa fram och inte liksom låta sig stoppat av någonting så att säga. Så att men det är lite kallt den där dagen. Det blåser inte så mycket så att det är bra där
Så folk korsar höger och vänster och överallt, och så är det ingenstans. Här är i Fridhetshoppet, och det heter sådär. Så att nu kommer att jag snart komma ut från Uppsala faktiskt, och vägen mot gamla Gävlevägen, så heter det, mot norrut, mot Björkliden. Där är någon grupp som sitter i en restaurang på andra sidan som vinkade och hälsade, så säger. Så att hoppas att någon hade njut av en jättegod mat. Det var en solig dag och fin. Nu är jag på vägen här. Och nu börjar liksom resan mot Björkliden. Det är kallt, men det blåser inte, så det känns bra. Men som ni ser där, bara blir mindre förpackning i Medborgaren. För jag hade lämnat 3 lådor på bensinmacken där för att minska förpackning. Och fortfarande funderar på att jag ska ha mindre förpackning. Det är liksom, jag håller för optimist och jag måste bli av med förpackning liksom. Börja känna liksom att jag måste liksom göra lättare vagnar och gå. Det kommer inte att verka så många kilometer. Nu börjar jag inse att 10 kilometer, 15 kilometer är kanske max som jag kan sträcka mig. Framförallt nu när det är så kallt. Sen när det är varmare och liksom är det mera plusgrader, då kan man gå mera, för att kyla bromsar ganska mycket, och ganska mycket på energin. Här har jag inte ätit någon mat ordentligt på vad kan man säga, söndag, måndag, det här är tisdag, så att säga. Så att jag börjar känna att jag måste snart stanna någonstans och laga mat för att kunna äta någonting varmt, så att säga. Och det är bara mackor och sådär, det är ingen vidare den där maten. Men jag måste hitta någon bra plats att kunna stanna och vara skyd och kunna laga mat, så att säga. Jag kan inte liksom stå mitt på vägen sådär. Nu går jag komma snart till den ställe som jag övernattade på från tisdag till onsdag. Här, nu är jag klar, här är onsdag, så jag är på väg att gå iväg igen. Det här är innan Björkliden. Och jag tror att det var den längsta sträcka som jag gjorde hittills, så att säga, från det här stället. Från det här stället, jag passerade Björkliden, stannade i Björkliden några timmar för att ladda batteri, för att ta vatten, få några följare som träffade där och pratade. Jag hade också träffat några som jag pratade, som vi följade på en YouTube-sidan, YouTube-kanal. Och här var ganska kämpig väg, för att det var ganska uppåt backen innan man kom till Björkliden. Men det var liksom inte så stora problem. Här jag då ifrån Björkliden efter man ser där fortfarande att det är mycket förpackning. Det beror på hur man ställer själva kameran, som ser med. Jag har satt en presängen för att det skulle kunna eventuellt regna där, så jag är här ifrån Björkliden, så att säga. Och jag har några timmar på mig innan jag ska hitta någonstans att sova. Jag hade inte stannat i Björkliden på någon camping där bakom. Men problemet är jag lite, den där dagen jag var trött på backarna.
jag vill ha en till plan och gå inte någon upp för backen. Så att bestämde mig för att försöka hitta någon plats längre vägen och tälta så att säga. Så att försökte min väg mot Tierp kan man säga i det här fallet. Det var målet så att säga. Och jag frågade hur långt det var Munkallbo därifrån till då Nybjörken, så ungefär det var 30 kilometer då jag kommer inte ihåg det var, men det var en bit att gå. Så jag bestämde mig för att gå hela så mycket man kan så att säga. Jag hade precis på utvägen ifrån vad heter Björklingen. Och vägen blir ganska bättre sådär här. Jag har köpt lite Alvedon här på eller vad heter Ipren på macka här, så jag har tagit några Ipren för att se om jag får bort min ryggverk, men inte så mycket det här. Men jag får i alla fall lite grann. Jag stämmer inför backen och han sa att jag inte hoppas att det är sista backen det här. Jag vet inte om ni kan se ansiktet på mig, men jag är trött på backarna. För han har ont i ryggen så att säga. Man vill inte göra sig sönder på en sån där resa. Utan det ska vara kämpigt, men man ska liksom kunna må bra också efter alla omständigheter. Men här börjar bli mörkare och mörkare så att säga. Här börjar jag tänka att jag skulle stanna där någonstans, men det var inte en bra plats. Så jag kände nej, jag kan inte stanna här. För att det var ingen bra idé. Kommer sådana till lastbilen och lastar på den där, tappar de en sån där ståkar och får jag på mig så det livet är slut där. Om man lever den där. Så att nej, jag fortsätter. Sen hittade jag en annan plats som skulle vara lämpligt, men det var blött. Nu kan man se sen att jag står och trampar där och känner. Och jag vill säga här bara att ni som ser det här skulle stanna här, men det också var blöd under den här stenen. Ni som ser den där, prenumerera och följa mina videor, dela med kompisar och se hur spännande det kommer att bli på vägen. Det här är bara början av hela äventyr. Nej, det här var inte lämpligt. Jag kollade på marken, det var blött under. Trampade så för att kunna se, det var stenar. Det plingar upp med stenar, men det var blött under. Så jag bestämde mig för att kolla en plats som jag markerar på andra sidan vägen där, vid de där stockarna som finns där. Och ja, rör mig dit för att kolla. Och sen insåg det här att det fanns ingen annan ställe. Framöver där, den där träden där framme där och framme fanns en busskur, en sån där hemmagjord-busskur. Men jag tänkte det var för lite för att komma dit och tälta. Och sen bestämde mig för att gå över vägen där och försöka fixa tältet där någonstans. Kan man tala om för det att det här är en jättefarlig plats. Det är en lite farlig plats. Jag var nere och gjorde den där dumheter och stanna här precis den där platsen som ni ser där. Ni kommer att se en stor timmen lastbil som kommer. En sån där brukar lasta sina timmer här. Och det är liksom, nej, det var inte lämpligt plats. Det var en kille som kom med sin bil och så det här är folk de stannar här. Jag försökte hitta en liten bakom där platsen där. Där kommer en lastbil. De som precis lastar sån här, det är stockarna här. Ni kommer att se hur stor de är.
Och tyvärr, de kör som fan. De närmar sig från vägen, men de saktar inte ett dugg hastigheten när de kommer förbi. Så vilken dröm man får av deras lastbilar. Här har jag gått bandet sönder där när jag försöker flytta tältet. Och den där kvällen kom polisen för det var en kille som var borta. Sen jag håller på att reparera en kvinna, en son brorsa hade försvunnit och de letade efter honom. Och så jag håller ju på att fixa den där. När jag fixar håller på att dra mig iväg därifrån. 2 gånger här kom polisen här och det var ganska kämpigt. Här jag drar mig iväg mot Månkarbo. Men jag övernattade innan så att säga och innan jag kom till Månkarbo och också kom polisen där. Men prenumerera mina sidor och vi ses i nästa vecka. Nästa vecka jag ska berätta om vad som händer i Månkarbo. Hur de tog hand om mig i Månkarbo. Vilka fina människor finns i Månkarbo. Så missa inte nästa video. Och vi ses nästa vecka. Har en superdag och en supervecka. Och ta hand om varandra. Och vill ni bidra med någonting så jag kommer lägga min Swish-nummer där. Så ni kan bidra med någonting om ni vill hjälpa mig på resa. Så tack så mycket för det här gången. Och ha en super dag. Och glöm inte prenumerera, gilla och dela. De 3 saker som är gratis att göra. Som kostar ingenting för er. Men som hjälper mig ganska mycket. Att jag har flera följare som kan men i sin tur ge mig energi att fortsätta. Tack så jättemycket. Ha en super trevlig dag. Ni är så stora allihopa. Så tack min familj. Tack min Andreas, Pia, Caroline, min familj. Och tack Jermo, tack Eva, Gunilla, alla de som följer och tittar hela tiden på mina videor. Tack så mycket för att ni är och existerat. Och all dessa tid som jag har delat med er under min vistelse här.